Välkommen till Lexigon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från svenska Wikipedia. Detta är ett bonusavsnitt om Melodifestivalen 1986. Melodifestivalen 1986 var den 26:e upplagan av musiktävlingen Melodifestivalen och samtidigt Sveriges uttagning till Eurovision Song Contest 1986. Finalen hölls på Cirkus i Stockholm den 22 mars 1986 där melodin ”Är e det det här du kallar kärlek?”, framförd av Lasse Holm och Monica Tunnell, vann genom att ha fått högst poäng av jurygrupperna. Stockholm fick stå värd, vilket man inte hade fått göra de fem senaste åren. Upplägget med en finalkväll med två röstningsomgångar behölls, liksom poängsystemet. För andra året i rad hade man gjort en större budgetnedskärning, vilket gjorde att man i den första tävlingsomgången bara visade videor, och att man för andra året i rad använde playbackmusik. På grund av palmemodet fick Sveriges Television dispens av EBU att få finalen framflyttad cirka en månad. Det, är det här du kallar kärlek fick sedan representera Sverige i Eurovision Song Contest 1986 som arrangerades i Bergen i Norge den 3 maj 1986. Tävlingsupplägg Efter 1975 års Eurovision Song Contest, då Sverige stod värd första gången, tvingades man avstå tävlan året därpå eftersom tävlingen ätit upp en stor del av televisionens budget. Efter att ha stått värd igen tio år senare behövde man inte stå över ett år. Däremot hade Eurovisionen satt sina spår och tävlingen behölls därför bantad precis som den hade gjorts året innan. Däremot hade faktiskt Sveriges Television planer på att införa semifinaler det här året, men de togs bort efter allmänna protester. Dessa kom istället att införas 16 år senare. Bantningen märktes i att man för andra året inte hade någon orkester och att deltagarna framförde sina sånger genom videor i den första omgången för att först i den andra omgången sjunga med playbackmusik. Istället för semifinaler valde man att behålla systemet med en finalkväll med tio bidrag som tävlade i två omgångar, som man hade haft sedan festivalen 1982. För femte året i rad användes således detta system. För andra gången sedan 1981 fick inte programmet en egen kväll i tv-tablån, utan ingick istället i tv-programmet Rassel. Därför fick den ordinarie programledaren för det programmet, Tommy Engstrand, vara med och presentera bidragen i festivalen samtidigt, även om det var Lennart Svan som var huvudprogramledare. Engstrand var bara med i den andra delen av programmet. Finalen fick senare läggas cirka en månad på grund av Palme-mordet. För att hitta de tio tävlande bidragen gjordes en allmän inskickning av bidrag till televisionen. Likt tidigare år skulle man dock skicka sina bidrag via ett musikförlag, som i sin tur valde ut vilka bidrag som de ville skicka in till televisionens urvalsjury. När Sveriges Television mottagit ett okänt antal bidrag fick juryn lyssna igenom dessa och valde ut de tio finalisterna. I Git Perssons video medverkade Jan Gejo, utklädd till vampyr. Och i Dan Tillbergs video medverkade en barnkör och ett av dessa barn skulle själv senare bli en mycket populär artist, Steven Simons. Anna Bok hade själv en gammal barndomsvän som kysste henne i slutet av videon till ABC. En av låtskrivarna bakom Karin Risbergs Stopp, stopp, stanna var Kjell Lövbom, mer känd som Key Marcello, i hårdrocksgruppen Europe, som samma år fick en dunderhit med The Final Countdown. Bert Karlsson hade fyra låtar med. Vinnarlåten Är det det här du kallar kärlek? Kärleken är evig. Jag har en dröm. Och Fem i tolv. Och det innebar femte raka segern för honom. Två bidrag i finalen hade nästan samma titel. ABCD med Dan Tilberg och ABC med Anna Bok. Finalkvällen Finalen av festivalen 1986 direkt sändes i TV1 den 22 mars 1986 klockan 20.00 till 22.30 från Cirkus i Stockholm Programledare var Lennart Svan. Endast Svan presenterades först som programledare, men då Svan sagt fel flera gånger och inte lyssnat efter svar kallades Tommy Engstrand in i direktsändningen. Likt festivalen 1971 och 1981 sändes programmet som en del av underhållningsprogrammet Rassel. Scendekoren bestod av fejkfönster vinröda gardiner och ett bord där Svan stod och intervjuade artisterna och låtskrivarna innan följande bidrag skulle visas upp. De nio åldersindelade jurygrupperna behölls även det här året, dock med förändringen att de bantades ner från nio till fem personer per jurygrupp. Finalen var likt de senaste årens modell ett tvåomgångssystem. I den första omgången visades de tio tävlande bidragen upp genom musikvideor, varpå jurygrupperna gjorde en sluten omröstning om vilka fem de ville se vidare i tävlingen. Jurygrupperna fick dock aldrig se videoklippen, utan röstade genom att lyssna på melodierna. De fem bidragen som fick högst totalpoäng gick vidare till den andra omgången och resterande bidrag blev oplacerade. Därefter nollställdes resultatet och den andra omgången påbörjades. De fem som gått vidare fick nu framföra sina bidrag live och jurygrupperna gjorde en andra röstningsomgång. Vinnaren blev den som nu fått högst totalpoäng. Precis som året innan gav jurygrupperna 8 poäng till sin favorit, 6 poäng till sin tvåa, fyra poäng till sin trea Två poäng till sin fyra och ett poäng till sin femma. Därmed fick alla fem bidrag minst ett poäng av varje jurygrupp. Denna final kantades av missöden och tekniska problem. Flera gånger syntes personer som jobbade inom produktionen i bild och dessutom fick två upphovsmän, Gigi Hamilton och Ingela Pling Forsman, sina efternamn felupplästa av programledaren Lennart Swan. Svarn drog också ett antal vitsar om vissa deltagare, vilka senare togs upp i tv-programmet 100 höjdare. Första omgången Startlista Nedan listas bidragen i startordning i den första omgången. Nummer 1 Artist Dan Tillberg, låt, A, B, C, D. Upphovsmän, Ingela Plingforsman, Dan Tilberg och Svante Persson. Utslagen. Nummer två. Artist Git Persson, låt, Du förför mig. Upphovsmän, Lotta Winberg och Anders Berglund. Utslagen. Nummer tre. Artist, Style, Låt, Dover-Calais. Upphovsmän, Tommy Ekman och Christer Sandelin. Till final. Nummer 4, Lasse Holm och Monica Törnell. Låt, Är det det här du kallar kärlek? Upphovsman, Lasse Holm. Till final. Nummer 5, artist, Anna Bok. Låt, ABC. Upphovsmän, Keith Almgren. Martin Kontra och Björn Frisén. Till final. Nummer 6. Artist. Sound of Music. Låt. Eldorado. Upphovsmän. Peter Grönvall. Angelik Widengren och Nanne Nordqvist. Till final. Nummer 7. Baden-Baden. Låt. Jag har en dröm. Upphovsmän. Martin Kontra, Björn Frisén och Keith Almgren. Utslagen. Nummer åtta. Artist Fredrik. Låt 5i12. Upphovsmän Monica Forsberg och Jocke Bergman. Utslagen. Nummer 9. Artist Lena Philipsson. Låt Kärleken är evig. Upphovsmän Per Gesle och Torgny Söderberg. Till final. Nummer 10. Artist Karin Risberg. Låt Stopp Stopp Stanna. Upphovsmän P.O. Turen Kjell Lövbom. Utslagen. Andra omgången. Låt, poäng och placeringar. Låt. Dover-Calais. 33 poäng. En tredje plats. Låt ”Är det det här du kallar kärlek?” 64 poäng, en första plats. Låt ”ABC” 24 poäng, en femte plats. Låt ”Eldorado” 26 poäng, en fjärde plats. Och Låt ”Kärleken är evig” 42 poäng, en andra plats. Eurovision Song Contest Efter 25 försök lyckades Norge vinna Eurovision Song Contest och fick därmed arrangera Eurovisionen år 1986. Tävlingen förlades till Bergen den 3 maj 1986. Det här året debuterade Island och både Jugoslavien och Nederländerna var tillbaka igen efter ett års uppehåll. Samtidigt valde Grekland och Italien att inte medverka det här året. Totalt tävlade 20 länder om segern. Flera spännande saker skedde det här året. För första gången bad ett par artister på scenen, bland annat Sverige, publiken att klappa i takt till musiken. För första gången framförde också ett land sin låt Iförda regnjackor. Tävlingen blev dramatisk då kronprinsessan Sonja av Norge blev överfallen och fick en ofarlig vätska på sig av en demonstrant utanför arenan. Demonstranten greps medan tävlingen kunde börja utan problem. Inga större tekniska missöden skedde under själva tävlingsmomentet. Sverige tävlades som nummer 17 av 20 länder och slutade efter juryöverläggningarna på femte plats med 78 poäng. Belgien tog hem segern för första gången med 176 poäng följt av Schweiz på 140 poäng och Luxemburg på 117 poäng. Efter finalen uppstod rabalder då det framkommit att segraren för Belgien, Sandra Kim, ljugit om sin ålder på förhand sades det att hon var 15 år vid framförandet, men det framkom i efterhand att hon bara var 13 år gammal. Därmed blev hon den yngste deltagare som har vunnit Eurovisionen. Eftersom man numera måste vara minst 16 år för att få delta kommer hennes rekord heller aldrig att kunna slås, såvida inte regeln ändras. Schweiz, som kom tvåa, försökte få låten diskvalificerad, men utan resultat. För andra år i rad vann bidraget som fick startnummer 13. Något som kan verka oturligt i många sammanhang, dock inte för den som vann. Du har lyssnat till Lexikon och mig, Mikael Hallberg. Följ oss gärna på Twitter, at och på Facebook.com, lexikonpod på torsdag kommer ett nytt spännande avsnitt.